Det här är en återuppladdning av ett poddavsnitt som spelades in mars 2020 där jag och två kompisar sitter och pratar om coronapandemin som just då hade börjat. Det kan vara kul att ha i åtanke om du lyssnar på poddavsnittet och våra spekulationer nu när vi redan vet vad som hände med coronapandemin. Det kommer komma fler poddavsnitt i den här podden, bland annat en till reupload och efter det även nya avsnitt. Utöver det Kul att du vill lyssna, ha det gött, så ses vi i avsnittet! Hej! Och eh, välkomna till min podd! Och, och, och det är ju inte helt tippat kanske, att jag skulle börja en podd, för, för, för det hade inte jag tippat på. Jag, jag är generellt eh, av den typen att jag tycker podd är lite så det är lite B liksom. Jag skulle aldrig lyssna på en podd när jag åker buss, utan jag lyssnar på musik. Så, så, så varför skulle jag vilja starta en podd då, som, som inte gillar poddar? Och då är det så här va, att, att jag hamnar ofta i konversationer med mina vänner om, om bara bös, liksom. Totalt bös, som, som, som låter intressant. Och, och då tänkte jag att fan, det här skulle man ju vilja fånga på något sätt, för, för det, det är ganska spännande konversationer vi har. Och hur fångar man inte bättre en konversation än på en podd va? Så då tänkte jag, jag får, jag får väl göra en podd och se om man kan få lite av detta sparat. Men då är det också så här va? att eh, jag har ingen aning om hur man gör en podd och det kanske inte funkar alls. Så eh, ni, ni får som lyssnar nu, ni får, eh, ni får ha lite tålamod. Vi, eh, ingen av oss som sitter här har någonsin hållit på med podd, eh, så, så, så vi är inte eh, riktigt skickliga på det om man säger så. Men! men då, då har vi ju den här podden då, och, och vad är det då för böss vi vill snacka om? Vad är det för böss vi vill snacka om? Alltså, tanken är väl lite att man ska snacka om saker som låter coolt, men som ingen egentligen vet vad det handlar om. Uh, Så so, so, so jag kan ge några smakprov på olika avsnitt jag har planerat in här. AI, det är ett nice buzzword. Det vill vi snacka om. AI är coolt. Uh, och, och liksom så här, hu hur vet man om en AI egentligen är medveten eller om den bara låtsas vara medveten? Ska AI-instanser ha mänskliga rättigheter om de tänker på samma sätt som människor? Och sånt här. Vi har aliens. Finns aliens? Är de här? Eh, och, och sånt, det är också spännande. Vi, vi vill snacka lite om, om människosyn och, eh, och hu hur samhället ska behandla eh, klasser och sånt. Också spännande. Finns det Finns inga riktiga svar, utan det finns olika ideologier som man kan ta upp. Men! Hur kunde man inte börja en sån här podd bättre i dessa tider än att snacka om globala hot och pandemier? För det lever vi just nu, och det är lite coolt. Vem kunde tro att vi skulle få vara med om, om en pandemi? Och idag har jag bjudit in två goda herrar som gärna får presentera sig lite. Walla, walla! Woo! Applåder! Woo. <klaps> ja, men jag heter Josef. <laughs> jag, jag, tar, jag tar för mig här. Nej, men Jag heter Josef och är en nära vän till Carl. Eller det får ju Carl... Det får ju du... Ja, rätt nära. Ja, ju... rätt nära. Yes. musician också. Kanske viktigt att säga. Så jag, jag är ingen smart guy, men jag är här för att snacka lite goda grejer. Mm. I, jag heter Nicke, hallå. Uh, jo, jag är uh, väl kompis till Karl också. Jag kan säga att jag är väl lite samma sitt som Josef, jag är inte jätte påläst på ämnet, men... Uh, det, det, det är ingen av alltså, oss. Det, det var inte direkt som att man gick och brydde sig så mycket om pandemier i, innan, innan plötsligt hela världen satt i karantän. Det är Lite, ja. Lite så. Och, och vi uh. kanske ska säga det också, Karl, att vi... Alltså, det beror på hur detta ljudet blir nu, men folk kanske tror att vi sitter och håller varandra i handen just nu, men det gör ju inte vi. Vi sitter Nej. på tre olika ställen, alla tre. Ja. Så vi sitter Isolera, i karantän. Karantänpodden kanske jag ska den ska ta ja. <laughs> Perfekt. <laughs> så vi får se hur detta blir. Men vi sitter över disco liksom och snackar. Så att, uh. <laughs> man, man satt ju och tänkte lite innan. Så här, bara, ska man läsa på någonting I, innan? <laughs> alltså, <laughs> typ någon artikel om uh, ja, situationen nu och så. Men uh, bara... Äh! Eh, kan, kan winga det. <laughs> alltså, det var exakt, exakt så kände jag mig. Idag när jag vaknade så var det så här bara. Jag vaknade för tidigt, gick och la mig väldigt sent så jag sov bara några timmar så jag var såhär, åh, så trött när jag vaknade och så bara och så tänkte jag just det idag ska vi spela in den här podden jag bara herregud jag, kan, jag vet inte ens vad globala hot och pandemi betyder så jag skrev jag skrev till karl så kvart över åtta typ bara du Carl vad betyder ens globala hot och pandemier? Liksom så här, vi har planerat en podd. typ eller du har planerat den ganska länge. Men, men det här med temat och det, just det som vi har idag, det har vi inte planerat särskilt länge. Så nej, jag bara, men nej. gud, jag har inte ens läst på vad det är för något. Men eh, ja, jag, så jag är samma sits som dig Nick. Jag är inte heller påläst på ämnet alls och det verkar inte du vara heller Karl. Du kan mycket, men, men kanske nej, just detta. Uh, jag, jag kanske också ska nämna vad jag har för koppling till det här uh, ämnet. Det är bland annat att uh, min familj är, är lite preppers. Så, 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 så vi var lite mer förberedda än kanske vad gemene man är innan detta hände. Vi hade liksom konservburkar och, och sånt och, och i värsta Nej. fall så har vi en, en stuga på en ö som, <här> som, som, som drivs av solceller. Så, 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 så vi klarar eh, någorlunda bra jämfört med de andra eh, en, Avstängning av samhället, är det vad man ska säga. Förhoppningsvis så ska, ska, ska inte corona kunna förstöra tillräckligt mycket att vi behöver fly ut till ön, men, men, men man har i alla fall det lite som, liksom ja ah, men fan, vi behövde inte bunkra upp toapapper för vi var redan redo liksom. Ni har fullt med löv på ön liksom. <laughs> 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 En annan grej jag har lite med detta ämne, fast detta spelar inte så stor roll nu, för jag har just, just börjat läsa en kurs som heter Nya teknologier, Globala hot och Mänsklighetens framtid. Spännande. Mm. Men, men jag har bara varit på, eller varit på. Jag har bara sett två stycken videoföreläsningar, för allting sker ju hemifrån nu. Så, <laughs> så, så jag har inte så bra koll på det där ännu, men, men det kan vara kul att nämna ändå. Det... Du kanske märker med tidens gång här med podden att du blir bara smartare och smartare liksom. <laughs> ja, språket utvecklas. Sista podden det, så liksom det. pratar du ja, akademiskt. Exakt, exakt. <laughs> men, men har ni några, några erfarenheter eller så om, om äh, ämnet? Äh, ni har redan snackat lite om det, men. Äh... Alltså, ja. Ja, jag ska ju vara helt ärlig med, alltså egentligen tror jag att man, vi alla tre har ju självklart med, alltså vi har ju varit med om alla de här två, eller alla, de, <laughs> båda de här två. Vi har haft med båda de här två att göra, alla tre. Men. Jag har inte tänkt på det. Jag har liksom aldrig tänkt på vad, jag har ju liksom inte, som sagt, jag visste inte ens vad orden var så att jag inte ens, yeah, yeah. jag har inte ens funderat på det faktiskt alls. Men jag tycker det är sjukt intressant. Um, och även fast man liksom, klart att jag inte gillar corona och det är ju superhemskt det som sker i världen just nu men Men jag är ju en väldigt så här, positiv kille så jag, jag tycker det är kul att tänka positivt och så här, se Hur kommer världen bli efter det som sker just nu? Yeah, uh, det, så istället för, det, istället, yeah, istället, istället, för, istället för att tänka på liksom att okej, okay, ja oh, Shit, alla dör, det är så många och det är kaos och jag vågar inte gå ut eller det, det. Så brukar jag tänka så här, men alltså tänk vad världen kommer utvecklas Alltså tänk, tänk 2020 Inte nog med att det är ett nytt liksom decennium eh, Eller säger man det? Årtionden eller vad säger ja. man? Kan man säga decennium? Ja, de funkar nog båda två aa, Jag funkt, de, de, i, i singular heter decennium Men det okay, vet jag aa, inte riktigt aa, aa. Men, men, men i alla fall hela, he, hela 20-talet nu, tänk vad liksom det kommer Förmodligen kommer, alltså väldigt mycket kommer påverkas av det som sker just nu, vilket är helt Det är helt stört, det är helt sjukt. Ja. Det är både hemskt men det är också fantastiskt om man tänker sig rent utvecklingsmässigt yeah. Jag tror att vi kommer se en otroligt, otroligt stor förändring kring företag och hur de också kommer bunkra upp sig på sina, alltså vad de nu, säger om vi själv jobbar ju i, i en fabrik, jag menar, tänk liksom hur hela fabriken påverkas av att de inte har varor liksom som, fraktas yeah. tillbaka. Och de har ju haft liksom ett ställe, ett litet main, main ställe liksom vi kommer inte ihåg vart det är i världen, men någonstans och liksom det, detta påverkas ju så mycket, alltså deras ekonomi går ju neråt såklart för de kan inte de kan inte tillverka varor, liksom. Det det ska bli väldigt intressant att se hur världen kommer se ut om ett år, två år, fem år, tio år. Det ska bli skitspännande. faktiskt. Nu vet inte jag om jag kom lite utanför ämnet. kanske. Men, men... Du, du är precis där jag vill ha dig. Det är jättespännande, detta med, med framtiden. Uh, och, och, och någonting som jag har tänkt på angående mm. hur, hur vi kommer reagera på detta och ändra oss. Corona är ju inte så jävla farligt. Uh, det, de flesta som får corona överlever. Mm. Men någon, en grej som skulle kunna bli riktigt obehaglig, det hade varit uh, uh, bra resistenta bakterier som, som inte tas av penicillin och skit. Re resistanta bakterier, vad menar du med det? Uh, basically uh, bakterier so som evolutionärt muterats till att överleva uh, penicillin och antibiotika. Aha, de som inte dör av uh, vår medicin helt enkelt. Yeah. Uh, okay. uh, och och, och liksom om man tänker såhär, uh, och, och om man ska lista liksom såhär, bra uppfinningar genom århundradena så ligger penicillin mm. ganska högt upp. Så jävla många liv som penicillin har räddat. Mm. Uh, och, och om det skulle plötsligt bli ineffektivt, eller inte funka, Uh, då, då, då hade du, det, det hade blivit så jävla... Shit! Uh, vi hade gått tillbaka till liksom innan penicillin fanns uh, uh, i, i liksom, uh, överlevnads... Eller uh, livs... Uh, genomsnittlig livstid. Uh, fan, vad man säger. Jag förstår. Uh, och, och då till exempel så här. Hur, hur, hur undviker man att bakterier uh, blir resistenta mot penicillin? Jo! Man, man, man ger fan i att utsätta dem för penicillin, för det är först när man utsätter dem för det som de kommer liksom ha ett behov för att överleva mot det, eller hur? Just det. Med uh, hur man vill minska smittspridningen tidigt, för om många blir smittade tidigt så uh, kan bakterierna liksom utveckla sig och uh, yeah, få right. erfarenhet, vad man nu vill säga. Just ja, that. mutera corona är någonting vi snackar om nu också <laughs> uh, och, och hur det skulle kunna vara mycket värre än den, den corona, det coronaviruset som, som varar nu. Men mm. uh, jag tänker så här, uh, a a att sluta med antibiotika för att bakterier inte ska uh, lära sig hur man hanterar det. Det är inte ens så bra idé, för då kunde vi också lika gärna använda antibiotika tills uh, bakterier uh, lärde sig. Så ja, precis. Det är ju ingen idé att sluta med det helt och hållet. Men, men! I, I många länder så ger man antibiotika till kor som ändå ska slaktas samma år. Bara för exact. att de ska leva lite, lite längre liksom. Just det, och, får, och, och, och bli lite större liksom. Köttmässigt yeah. liksom. Uh, och, och, och då tänker jag, liksom, är det inte bättre att, att bara slakta den sjuka kossan direkt? Och, och liksom ta de uh, förlusterna man, uh, som bonden får av det och slippa allt detta med att uh, eller slippa ge ut så mycket antibiotika som bakterierna kan träna på. Mm, exakt. Hur, hur kommer mänskligheten ställa sig till överanvändande av penicillin i, i framtiden? Liksom, nu när vi har fått se vad, vad, en, vad en mikroorganism kan göra mot samhället. Alltså det, det är ganska mm. häftigt ändå. Med all respekt, allt som sker i världen, det, det är ju superhemskt. Men alltså det är ändå ganska häftigt om man tänker som så, som precis det du säger. Tänk att en liten, liksom, en liten, alltså en liten bakterie, ett litet virus kan förändra en hel värld. Det är helt sjukt. Det är verkligen ja. någonting som jag har tänkt på. Alltså, visst, man har ju liksom, man har varit med om sjukdomar. Det är AIDS och det är ebola och det är ena och det andra. Och för typ tio år sedan var det ju svininfluensa eller fågelinfluensa och allt vad det var. Och, och liksom, man förstår att man, man får influensa ibland. Man blir lite sjuk, men men man har ju inte liksom riktigt tagit virus på allvar för att det kan ju bli Nej. precis som vi är just nu. Vi är i ett läge där människor dör och där väldigt många människor faktiskt är riktigt, riktigt rädda. Jag är inte en av dem. Jag är inte särskilt rädd alls, men med all respekt för alla andra så vill man ju liksom inte spida det vidare liksom. Yeah. Så att det är väldigt, det är sjukt intressant hur en liten, liten bakterie och virus kan förändra så mycket. Och ju mer man... Ju, ju mer, liksom, ju, ju längre det här går desto mer inser man att det påverkar. Ja just det, det påverkar det. Och ja just det, jag kan inte göra det nu för det påverkar det. Liksom, man inser just nu liksom hur mycket... Alltså hur viktiga vi människor är för varandra. För att om inte vi kan mötas på olika ställen, om det är en klubb eller om det är ett Vasalopp eller om det är ett springlopp eller om det är på en klubb eller om det är på ett hotell eller alltså alla de här ställena där det liksom är mycket folk. Det är bara så häftigt att se liksom, hur, hur, viktigt det är att vi har. Um, att, att vi, att vi har mm, någon, någon slags backup. Mm. Ja, exakt. Jag tänker förr i tiden när det blev epidemier och man inte hade internet liksom. <laughs> Ja, sjuka, <laughs> sjukan var nog inte så nice. Jag menar staten. Det? det var, staten. var ni, ni, 1920 va? Eller var det? Inget 1920. effektivt ja. det, det, det är lite spännande. Uh, 1720 uh, så so, so var det uh, pest. Hörde eller jag, något ja, sånt. Precis. precis. Mm. Uh, och, och, och sen 1820 var det kolera. Mm. 1920 var det spanska sjukan mm. och 2020 är det corona. Alltså mm. det, här, det här kommer var hundrade år liksom. Det, det här är sjukt. Och, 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 och vet vad jag har hört? Jag har hört dessutom att det är någonting, även om det är corona eller om det är någon slags liknande virus med, som är lika farligt, kommer komma tillbaka om tio år och sen kommer det försvinna för all evighet. Mm. Jag kommer inte ihåg var det var jag hörde det någonstans men de personerna som har sagt det har just precis sagt det du sa också. Att det har kommit en sjukdom 17-20, 1920, 2020. 19, 20, 17, 20, 18, 20, 19 20, 20, Och sen har jag fått höra att det ska komma en sjukdom om tio år men och så försvinner mm. den liksom för gott. Uh, det, det, ja det är superspännande. Låt oss se om den här podden blir liksom Framtids... Vi har det inspelat här nu, så får vi se om tio år om det stämmer eller inte. Ja, ja. Och, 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 Om du lyssnar på detta eh, 2030 så får du gärna kommentera om ni lever eller inte. Ja, men precis. Om jorden lever. Ja, ja. Ja, exakt. Exakt. Eller har corona tagit över hela världen? Kanske? Ja, herregud. Men i alla fall, tillbaka till ämnet. Ska vi se. Mm. Var var vi? Jag vet inte varför var, men, men jag tänkte jag kan, jag kan fråga Nicke. Du, mm. du, du läser en del har jag förstått? Jo. Och, och visst har du läst en hel del böcker om, om, uh, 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 eller dystopiska böcker? Jo, uh, definitivt. Och, om, om sånt här liksom? Då. Ja, lite så här eh, virus som eh, dör människor eller eh, transformerar dem eller någonting. <laughs> I alla fall dystopiaktigt med pandemier. Yeah, och något, globala ja, globala hot i allmänhet. Det behöver inte vara mikrobiologiskt liv, men liksom såhär hur, hur ett samhälle kan, kan skakas runt och, och förfalla liksom. Mm, jo, definitivt. Har, har du tagit med dig något från de böckerna liksom? Eller så? Finns det? Ja. ja, hur är det i de böckerna? Alltså, man kan väl säga i största allmänhet så det är väldigt mycket såhär, ja, bunker upp sig, skapa nya samhällen du. Liksom mm. Nya system. Det är ju, de flesta dystopiböckerna är ju... Man säga, hela samhällssystemet i dem är väl annorlunda från hur det ser ut nu. För tiden. Eh, och ofta så är det väl också lite så här, gå tillbaka till, i teknologin. Eh, ska man säga. man eh, degraderar lite, typ. Ja. Yeah. Eh, men... Eh, ja. Jo, jag, jag vet inte vad jag ska säga. Eh, Finns det någonting i böckerna som du verkligen spontant kan se nu liksom? Att oh shit, det är, verkligen, det är verkligen som det står i den här boken. Alltså så som situationen är idag. Kan du se någon så här likhet? Typ? Um, Något speciellt? Som det ser ut, så idag skulle jag inte säga att det är så mycket likhet just eftersom uh, hela vårt samhälle känns ju som det har typ kopplat upp sig. Allting mm. händer ju på internet, allting händer ju Exakt. digitalt. Eh, och det är ju väldigt annorlunda. från De flesta dystopiböcker utgår från att internet ska man säga, redan har förfallit, liksom, eller eh, kraschat, eller vad man nu ska säga. Oj, det är så? Oh, shit, alltså. Ja. Så man kan väl säga att om, om, om vi inte hade haft internet så hade vi väl kanske kunnat se mer likheter. Men ju, just eftersom att vi har det här väldigt strukturerade systemet hur vi kan prata med varandra och kommunicera och sätta upp eh, ja, jobb och eh, skola hemifrån så eh, har vi ju ändå lyckats bibehålla vårt eh, system ja, eller vårt ja. samhälle på ungefär samma sätt som eh, under ja, samma för, som alltså, struktur. Fan, eh, jag, jag tänker på det. Eh, digerdöden och spanska sjukan och de här de var ju betydligt värre än corona och de hade alltså fan hade ens folk Uh, telefoner 1920? Eller var det en grej som <laughs> bara rika hade? Oh, jag vet inte. Uh, jo, men du, fanns det inte så här telefonstationer typ? Som man plockade i en liten, man la i lite mynt och så fick man prata en minut typ, eller något så. Här? Uh, det kanske det, fanns det gjorde. Fanns men... på den tiden? <laughs> ja, det kanske inte gjorde. Det kanske är jag uh, som men... bara tror det. Men även om det fanns, och, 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 och jag vet inte om man höll uh, folk i karantän, men om man gjorde det, så kan man ju ändå inte gå till dem. Uh, uh, hur menar du? Uh, om folk var i karantän under spanska sjukan mm. så hjälper det ju inte om du har telefonstationer. Du kan inte gå till telefonstationen om du ska stanna hemma. Nej, precis. Men, men, men liksom, hur fan? Spanska sjukan var ju fan samtidigt som som första världskriget. Så, så det hände ju saker i samhället då också. Inte riktigt samtidigt, men men liksom precis intill till Det men känns det som att. mellan liksom. Vad sa du? Liksom några, några år emellan där nästan. Liksom. Ja. ja. Korsar precis. För, för jag tänker liksom efter spanska sjukan så måste ju, måste ju världen varit helt jävla kaos. Liksom mycket måste ha liksom varit annorlunda och sen direkt efter det gå till krig. Hur fan byggde man ihop? Hur, hur byggde man upp samhället några år senare? Hur, hur fanns det en mellankrigstid? Känns som ja, det... att äh, äh, hela, hela världen skulle bara kollapsat. Med det men lite det är, så. Sen. Dags Ledsen alla problem. <laughs> 1945, så liksom, då tog, då tog jorden liksom sitt första andetag. Så här liksom, och verkligen, nu kör vi. Ja. ja <laughs> liksom, det var slut liksom. Fan, vilken jobbig tid alltså. Ja, sjukt jobbig tid. Uh, och, och, och det har ju verkligen inte med vad vi snackar om nu att göra. Men det har med corona att göra. Uh, ja. Och and andra världskriget. Så jag tänkte jag kunde bara dra en liten i där. Jag, jag går ju på Chalmers och eh, vi har som en grej att varje år köra kortegen. Som när äh, vi äh, bygger äh, fina grejer och visar upp för Göteborg. Och, och det har blivit liksom en tradition i Göteborg. Det är någonting som, äh, är man i riktigt Göteborg, då går man och kollar på kortegen på valborg liksom. Det... Så, så är det. Så är det. Och kortegen äh, blev äh, i år inställd såklart för, för corona. Men det är är rätt. Kortegen har inte varit inställd sedan 1944. Och nej. då var det för andra världskriget. Sen dess, nej. alltså vi har, vi har haft en, en 60, nej, 80-årig 80 år, streak nästan, av, wow. av, av korteger. Och nu blir den inställd. Då fattar man oh, hur jävla det? stort det här är egentligen. Skämtar? <laughs> det hade jag faktiskt en koll på. Jag visste inte att det var så gammalt alltså. Wow! Första gången på 80 år. Uh, och, och då var det för andra världskriget. Ja. Så, så liksom, det, det har ju hänt en del sedan det, så liksom, ingenting har stoppat korsegen mellan de åren. Ja, sjukt, alltså. mm. så, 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 så det är lite vilt. Det är lite vilt. Ja, det, då förstår man att det, Då är det liksom på allvar. Liksom, yeah. När man ställer in en sån tradition. Liksom. Yeah. Jo Det påminner om eh, detsamma som Eurovision Song Contest. Ja eh, exakt. Ja, också exakt. Så Verkligen. En sån här riktig miljardproduktion. Liksom. Mm. Som, eh, som klart, det, det vill ju de som leder hela grejen. vill ju vill ju göra det liksom, vill ju genomföra det. Men det... Är... Jag vet inte, nu borde jag kanske ha koll på det som är musiknörd. Men jag har faktiskt ingen aning när det startade liksom. Men jag kan tänka mig uh, att det är minst uh, 56 60 år eller Ja, jag googlade det precis, Så uh, uh, uh. 56 det. Nej men Nicky, det ska du inte säga. Du, du ska ju låta smart. Så du... uh, uh, ja, uh, uh, uh. jo men jag, ja, uh, uh. jag vet, jag vet. Uh, um. <laughs> uh, <laughs> ja, Vadå Google? Du sitter jag... inte vid Google. <laughs> 19 ja, men, juni ja. 56 klockan 18.30 gick första avsnittet. Vad ja, gick första avsnittet? I serien i Rumänien 18... Ja, precis. Nej, men förlåt. Vad sa du, Nicke? När man var första? Eh, 1956. Det var ett underhållningsprogram som arrangerades av den europeiska... Raden. Men det... Herregud, snabb huvudräkning. Hur, mycket, hur långt är det då? Är det 70 år? Eller vad är det? 70... 57? Ja, 64, Ja. Ja, det är helt ot Det är också ganska länge ändå. Alltså herregud, ja, men, det är men, ganska har, länge. Har det varit inställt några år? eller, eller Nej, ett inte, ett år. Tror jag inte. Inte sen så... det startade Nej, det är så. Så, inte, så, så våra föräldrar mm. har mm. aldrig varit med om att det ställs in? Nej, exakt. Då förstår man storheten mm. i det som sker just nu. Nej, det, ja, det, det, det var faktiskt också ganska... på det som du sa där med våra föräldrar. Att att jag pratade med pappa häromdagen och så sa jag just det där, eller, eller jag sa det liksom att ja ah, herregud Det här har jag aldrig varit med om liksom i mitt liv, sa jag då till pappa ja. liksom. Ja ah, det här har jag aldrig varit med om i mitt liv liksom. Och, och det, då sa pappa något som jag inte ens tänkt på. Han var Nej, inte jag heller. Och jag bara nej nej det, nej, det kanske du inte har. Nej. Jag, jag tänkte, man har ju hört typ såhär eller Jag är, har blivit med åren så har jag blivit ganska såhär ekonomiintresserad och jag gillar lite ja men företag och såhär så jag jag gillar att hålla koll på lite börskrascher och sånt där när, när sånt har hållit till. Och, och jag vet att det skedde ett, en börskrasch 2008. Som, som påverkar världen. Jag, jag visste inte egentligen hur mycket det påverkar världen, men jag förstod att det påverkade liksom hela världen ganska negativt. Kanske inte då lika mycket som corona, men jag tänkte ändå kanske att den börskraschen skulle påverka ganska många företag och många fick sparken i hela världen och, och att det liksom verkligen var oroligt då också, fast på ett annat sätt. Inte att folk dog utan att folk kanske mm. liksom inte hade pengar. Um, så so, so jag tänkte ändå att pappa skulle säga liksom att ah, ja, men jag har varit med om det några gånger liksom. Men just det när han säger att nej, inte jag heller. Då var det så bara nej, men herregud, nej, det har du kanske inte. Och, och, och nu när man förstår också har blivit mer påläst om vad corona gör och vad det påverkar så att det är inte bara ekonomin utan jag menar börskrasch, det påverkar bara ekonomin kanske och liksom så här, men men det här påverkar ju så mycket mer, alltså det påverkar ju ja. hur mycket som helst. Mm. Så att ja, herregud. <laughs> På, på, på tal om börsen. Eh, I början av eh, februari eller slutet mm. av januari, någonstans där eh, för, för ett par månader sedan, mm. Mm. så tänkte jag, fan det här, det här med aktier låter gick ju Jag ska nog börja med det. Ah, oh, nice! Och, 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 och det gick ju bra. <laughs> en stund. <laughs> Sen kom den största kraschen i århundraden. <laughs> <laughs> <här> Sa så, jag. Så om ni vill ha investeringstips, jag vet när man ska gå in liksom. Jag tajmar dem perfekt. <här> <här> ah, det är, det är det, ganska roligt för att jag, jag känner verkligen igen mig, för jag var, jag var, jag var också nära på att gå in i det där. Och så förstod man ju bara så här, efterhand, man bara, vad tur att jag inte gjorde det liksom. Ja, kolla. Du, du, <här> du, du, du satte den lite bättre än mig. Ja. Men, men fan. Eh, det, det gick så jävla bra. <laughs> när, när jag började, så, så efter en månad av att hålla på, så var jag uppe 45% från vad jag började med. Och, och på oh. en månad är det rätt jävla vilt på att det hålla på det. med aktier. Men, men nu är jag snarare på minus 30% från vad jag började. med <laughs> men, men, men det gick typ plus, plus minus noll eller? eller vad gick det? Eh, nej, utan uh, jag, jag gick noll och sen ytterligare 30% Så nu är jag på ah. minus 30% från vad jag började med Åh oh, nej! Nice. <laughs> ja, så jag har, jag har inga bara pengar alls då? Väntar på att... Liksom, Får vänta <laughs> på ja. att det går uppåt igen Det var ett spännande äventyr, så ja Har du aktier, Nicke? Eh, jo, jag ah. skaffade rätt länge sedan, men... Ah. Hur har det uh, gått för det då? Det är ungefär samma historia. Bara, <laughs> ja, det och så bra där och så bara... Eh, ja. Så går man in och kollar och så har det sjunkit med hur många procent. Ja, det vill jag inte ens veta. Så. Nej, eller hur? Det är så <laughs> hemskt att man skrattar, men det är ju så roligt att skoja om det. Åh, mm. oh, herregud. Är det... Oh, shit, alltså. Man är rätt glad att man inte la in liksom halva sin för eftersom att jag börjat jobba nu då och tjäna rätt mycket pengar Så är man rätt glad att man inte la alla de pengarna in i aktier liksom För då hade det bara, ja. bara pff, Allt hade bara Ja, försvunnit kan man säga Däremot det, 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 det går bra för Netflix och de här jävlarna nu Ja, ja visst! Alla, sitter det, det, där alla, alla, film. alla företag åker inte i botten på grund av detta Nej, det är faktiskt uh. sant. Och e-handel, samma där, det går bara uppåt Ja, jag kan tänka mig det Ja, jag har köpt massa grejer. Ja, jag med. Jag med. Men det är klart, det är inte äh. konstigt om man tänker efter. Jag menar, nu kan de lägga... Nu kan de... Det är klart att alla de e-handelsföretagen, vad lägger de pengarna på nu? Jo, de lägger pengar på att peppra oss med reklam nu. Så att vi omedvetet ska köpa en, en tröja <laughs> eller ett headset som vi inte behöver. Eller en sko i den storleken som jag alltid... Nej, jag har inte alls velat ha den. Men nu vill jag ha den för att mitt omedvetna säger att jag vill ha den. Yeah. Eller, ja. Jag har aldrig sett så många uh, reor uh, som jag ser just nu. Eller hur? Det, och det, det, är, många, det är ju många, bara många, för att de går plus och för att de vill att fler ska köpa, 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 köpa. Liksom. Yeah. Så de, jag har de, aldrig de, sett de, så många de... reklamer för masterclass. <laughs> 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 ja, nej, nej, men du! Det, det är ju faktiskt sant! Det har jag också fått. Det är så sant! Jag har inte ens tänkt på det, men det är så sant! Ja. Jag har fått jättemånga masterclass-reklamer på Youtube. Ja. Jag har inte ens tänkt för det. Ja för fan. <laughs> Konstigt att de gör reklam för det nu liksom. När alla, ja. när alla hela världen sitter hemma, på, liksom, hemma i karantän och inte gör ett shit liksom. Åh, oh, ska jag lära mig någonting kanske? Känner man att man gör någonting med sin dyrbara tid. Mm, på tal om eh, positiva saker av corona. Greta måste ju vara rätt så nöjd nu. Ja! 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 Greta! Jävlar, jag, jag såg någon, någon bild eh, på, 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 på liksom föroreningar, förorenad luft i Kina. Mm. Så, som, som innan corona var helt röd och efter corona var helt vit. Alltså det är så... Alltså allting hemskt. stängde ner. Det är så hemskt. Det, det är samma, jag såg någon... Jag kommer inte att ihåg vad det var nu. Alltså man ser ju så sjukt mycket så man kommer inte ihåg var allt kommer ifrån. Men jag, jag vet att jag såg någon sån här före corona i någon slags hav eller något, någon sjö någonstans. <laughs> och så efter och det var liksom bara men hallå vilken skillnad. Det var liksom som Ja, det var ju som att se färgen svart och vit. Liksom. Det var dag och natt. Alltså. Det var obehagligt. Och frågan är så här också. Kommer det här, som vi är inne på nu, förutom att det kommer påverka världen rent ekonomiskt och företagsmässigt. Undrar om det kommer påverka världen, liksom undrar om corona kommer påverka världen till att göra bättre klimatförändringar för att man kommer inte vilja gå tillbaka till att havet ska se ut sådär eller sjön ska se ut sådär eller ja, Eller som ja. det var, jag tror Japan gjorde någon slags eh, undersökning och deras luft har aldrig varit så ren som den är just nu på alltså typ superlång tid så, och jag tror inte direkt de skulle vilja gå tillbaka till skitluft liksom Det är klart, den kommer kanske inte vara så bra som den är nu För jag menar, hela, hela Japan kan inte bara stanna liksom men, men man kanske tar till åtgärder och ser till så att man liksom ändå får bättre luft än vad man har haft innan För innan kanske man inte ens har brytt sig liksom Eller man, man kanske har brytt sig men man kanske inte liksom har förstått hur, hur, hur i luft man har liksom Eller hur skitig luft man andas in liksom. yeah. så, så det ska bli kul att se. För, för det, det är alltså... Uh, uh, dålig luftkvalitet är fan ett problem alltså. Uh, i, I Göteborg. Göteborg har ju på vissa ställen blivit utsedd till liksom såhär världens uh, renaste stad och såhär. Och, och Ja, jag, jag läste det någonstans. Men i alla fall. Vi är inte en av de här Beijing, Tokyo, <laughs> utan vi, vi är en ganska grön stad om man säger så. Sen om vi är världens bästa eller inte, det skiter jag i. Men vi är i alla fall en rätt grön stad. Liksom. Det är inte så mycket luftföroreningar. Men i en kurs jag läste i höstas, så jobbade vi med luftkvalitet i Göteborg. Och då visade det sig att om man vill vara hälsosam, så vill man ju gå ut och jogga, eller hur? Gå ut och jogga är nice att göra när man vill vara hälsosam. Men, men, men att gå ut på en joggingrunda är i Göteborg, i alla fall i vissa delar av Göteborg. Mitt i stan då, snackar vi eller? Ja, yeah, eh, jag tror att eh, nära ska var, var ett av städerna vi snackade om. Eh, då, då, då är det mer hälsosamt att ge fan i att jogga, än att jogga för att du går ut och får i dig dålig luft. Åh oh, sjukt, <laughs> det är så. Och, och då är det i Göteborg. Det är att, rätt tänk, stört. Tänk de här storstäderna där det är liksom smog hela tiden. Ja. Det, det, det är liksom... Där kan man ju ändå hoppas att el, elbilsproduktionen ökar lite mer nu också. Att ja. det också kan bli någon slags wake-up call. Att shit, nu får vi liksom sluta upp med de här gaserna liksom överallt och hela tiden. klart, det kommer nog... Det kommer nog säkert ta att, kanske 30 år innan liksom, det är helt stopp på det. För att, det kommer alltid ja. vara någon nisse som bara Nej jag ska köpa, jag ska köra bensinbilar för det är det bästa liksom. Mm. Så kommer det väl tyvärr alltid finnas någon. Men, men jag menar, våra barn kommer ju förmodligen aldrig köpa en bensindriven bil. <laughs> eh, Nä? Nä. Förmodligen. Kanske inte ens köpa bil. Man kanske inte ens behöver bil då. Man kanske har någon slags Uber för allihopa, typ. Vad vet jag? Ja yeah, right. Det, det snackas också. Om. Mm. Låter som ett jättebra mm. avsnitt i podden faktiskt. Ja, faktiskt. Uh, <laughs> uh, men, men ja, jag ville gå åt något håll nu. Mm. Mm, jag det? Det hade en var sak det? som jag skulle ta upp. Kör. Ja, kör hårt. Eh, nämligen, vad tror ni? Tror ni det är så att antingen företag eller skolsystemet att det på något håll kommer bli så att folk inser hur effektivt det är med arbete hemifrån och att det kommer bli vanligare efter... Jag har gjort det. <laughs> det, det! Det där är så intressant Nicke, för exakt det där jag har jag pratat med faktiskt både med min mamma och min pappa och med kompisar. Jag tror inte jag har pratat med med Carl, men jag har pratat med ganska många andra. Och mm. jag, jag tycker det där är så intressant för jag är helt övertygad. Vi, vi var inne på det innan där. Vad, att Vad kommer hända efter corona nu och mycket kommer förändras. Men jag är helt övertygad om att just precis det du säger att jobb och skolor kommer nu inse hur effektivt det är att, att eh, jobba hemifrån. Eller liksom att, alltså så här innan. <hör> jag kan ändå komma ihåg under min skoltid så har jag också Jag har tänkt den tanken. och så bara, Varför har vi inte bara lektion hemma? Då, då slipper miljön... Miljön går så mycket plus för jag slipper ta mig till skolan där med bensindrivna fordon eller vad jag, hur jag nu än tar mig dit. Yeah. Den energin som behövs ta för mig från mitt hem till skolan, den behövs inte Liksom tas. Sen mm. behöver vi inte någon bambamat som slängs hälften för att jag gör maten hemma. Alltså jag, jag har tänkt väldigt mycket på det där och förstått. Jag har liksom aldrig förstått varför är det ingen som tar tag i det och gör det? Men vi, vi ungdomar har ju liksom ingen makt. Vi kan inte göra någonting känns det som mm. i alla fall. Det kanske ja, det är viska, kan det men det, vi men det känns liksom. så i alla fall. Ja, jag tänkte ju säga det att det enda nog som faktiskt är någon slags wake up call för alla vuxna eller liksom för de som blir lärare och kommer bli lärare de kommande fem 5-10 år eller något sånt där. Det är nog just precis det här att de kommer inse nu liksom och även de lärarna som är, lärarna just nu, eller som är lärare just nu. De kommer nog inse det att oj, det var, ju ganska, det var ju ganska effektivt. Det gick ju ganska bra att plugga hemifrån. Eller det gick ju ganska bra att ha lektion med livestream, det gick ju ganska bra. Sen kanske det är klart, jag tror ju tyvärr inte att alla skolor i hela världen bara... Nu byter vi. Eh, utan det kommer kanske vara en utveckling på 5-10 år innan allt är så. Men jag tror absolut mm. att det kommer förändras. Och jag tror definitivt också, som du var inne på, det här med jobb. Jag tror också att väldigt många fler kommer börja jobba hemifrån. Det är jag helt övertygad om. Så ja. det är spännande. Absolut. Mm. jo. Jag själv går ju på högskola och, och där är ingen närvaroplikt. Så, så man kan välja att, att, att studera hemifrån om man vill, förutom på vissa specifika lektioner där det är närvaroplikt. Men, men jag, jag har ändå alltid haft mindsetet att jag tar mig till skolan och är på föreläsningar där, för, bara för en disciplingrej. Jag liksom. har inte riktigt mm. vågat plugga på distans på en kurs som inte menar plugga på distans. Men! Alltså, alltså nu, när jag var tvungen att göra det, så märkte jag att det, det här går ju jättebra. Great. Alltså, jag, jag satte på en, en videoföreläsning på 1,5 speed, så det gick lite snabbare, och <laughs> spelade Kerbal Space Program samtidigt som jag <laughs> lyssnade på föreläsningen. Och jag tog ändå från mig mer från den föreläsningen än vad jag brukar göra när jag sitter och halvsover på campus. <laughs> så, det var mycket lättare att koncentrera sig på vad han sa, när jag satt här en, en, i en föreläsningssal. Och, men och du... det trodde jag verkligen inte. Men det där är så häftigt. För jag märkte liknande. Inte för att jag är någon går någon högskola. Sådär trevligt. För det är så fancy inte jag. Men jag lyssnar ganska mycket. Jag läs... lyssnar ganska mycket på podcast. Jämfört med det verkar vara att du gör det. <laughs> <laughs> jag, jag, jag lyssnar ganska mycket på podcast. Men jag lyssnar inte på så här bara tre nissar som snackar något random. Utan jag, jag lyssnar på så här riktigt... Ja, men lä, där jag lär mig någonting liksom. Och yeah. faktiskt, för bara några dagar sedan så testade jag något som jag inte har testat innan. Och jag testade alltså att gå en lång promenad och lyssna på podcast samtidigt. Och det häftiga mm -hmm. är att jag märkte hur mycket lättare jag hade att lära mig när jag var ute och gick. Right. Det fastnade. Och det är häftiga är att sen när jag kom hem och lyssnade på podden igen, för jag, den var så bra, eller avsnittet var så bra så jag ville lyssna på den igen liksom och så. Här, eh, och liksom bara, nej men nu, vad var det liksom? För jag antecknade medans jag gick men jag ville liksom, nej jag måste, jag måste nog lyssna på den igen bara för att säga verkligen, ja men fräscha upp minnet igen för jag vill verkligen lära mig det här liksom. Och det häftiga var att när jag lyssnade på, eh, lyssnade på podden igen Omedvetet så märkte jag att jag kommer ihåg vart i promenaden jag var när jag hörde det han ah! pratade om. Vilket var så häftigt! Och det är ingenting.. Jag tänkte inte när jag var ute och gick hmm. nu, ska jag komma, eller nu ska jag komma ihåg att jag gick förbi den här papperskorgen. Alltså tänkte inte jag. Jag var ju helt hundra in i min podd. Men det var ganska yeah. häftigt för jag märkte att jag lärde mig så mycket snabbare när jag var ute och gick. Och det var det jag tyckte var så häftigt det här med att du sa att att du spelade samtidigt som du gjorde något. Alltså du gjorde någonting samtidigt som du lärde dig. Jag vet inte hur effektivt det är att spela, jag vet inte hur effektivt det är att gå och lära samtidigt. Men jag märkte i alla fall att precis som du märkte det där, att när jag var ute och gick och gjorde någonting istället för att bara sitta halvtrött på en skolbänk eller sitta halvtrött på en datastol framför datorn vid, liksom, i sitt rum. Så märkte jag att jag lärde mig så mycket mer när jag var ute och gick. Vilket var verkligen så här: wow, det kommer jag göra så mycket mer. Så så fort jag ska lära, lära mig någonting så ska jag bara gå ut och gå. För då får man frisk luft, man rör sig. Och sen har man ju hört det där om att om man rör sig, nu kanske jag går ifrån ämnet lite. Men, men bara snabbt. Det var häftigt just för att jag märkte att ju mer, eller liksom när jag gick och, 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 och rörde mig så lärde jag mig bättre. Och det är det man har liksom, man har ju hört att det ska vara så att rör du dig mycket så, så lär du dig bättre. Men det var häftigt också att jag liksom, att jag märkte faktiskt skillnad själv. Mm. Ja, ja, du gick det inte jag i Göteborg det hoppas vi. Nej, <laughs> jag gick i Billdal. Jag gick i älskade Billdal. Shoutout till älskade Billdal. Ja, jag park. Så <laughs> the park. Billdal gang. The Billdal gang. de gick nej, utanför ämnet nu, eller gick helt bort. Men jag var bara tvungen att fylla i. Nej, men det är väl nice att man kan gå lite var som helst. Ja, ja jag gillar det. Eh. Så, så. Eh, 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 vi är fan uppe på 45 minuter nu. Ja, jag ser också Förmodligen det. inte helt 45 minuter i, i den färdiga podden om vi klipper bort lite grejer. Men, det men, stämmer. Men, men, men jag, jag tänker att vi ska leda in på en liten sista grej jag skulle vilja ta upp. Men göra det. Och, och, och det är... Jag tror vi var inne på det lite tidigare. Jo, men det var vi. Men jag tänkte gå vidare på det. Hur, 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 hur vi kommer förändras. Ja, vi har egentligen bara snackat nästan om hur, hur, hur samhället kommer förändras i framtiden. Men! Hur ska vi preppa inför nästa pandemi som kanske kommer vara ännu värre? Mm. Vad ska vi lära oss eh, från den här pandemin? Och, och, och jag såg, du såg på ett TED-talk av Bill Gates. Jajamensan. Eh, och, och jag kollade också på det. Och, det, var, det, var nästa, och, och... det var nästan läskigt, eller hur? Ja, ja det, det, det var rätt spännande. Eh, ja. för, för, för det, det spelades in i, i samband med, med ebola som, mm. som var eh, detta som kom innan corona för några år sedan. Alla minns väl ebola? Precis. Eh, jag tror men, att tändtaget släpptes typ 2015, april 2015, sån här typ. så det var ju typ exakt yeah. fem år sedan liksom. Vilket är helt sjukt. Men, men, men han avslutar i alla fall med att uh, säga att uh, vi borde se ebola som en lärdom mm. och uh, vara mer beredda inför nästa, kanske Ex värre pandemi. Exakt! Och verkligen. Var vi så det? Han, Nej, jag det var, inte det. Jag vi inte var det. absolut inte förberedda. Det var vi verkligen inte. Men det var ju sjuka var att, det är precis som du säger, att vi var ju inte förberedda för nästa, när det kommer. Men nu helt plötsligt kom det. Och nu, frågan är liksom, kommer det bli exakt likadant? Att folk, att, yeah. Kommer vi lära oss eller inte? Det undrar man ju. Och, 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 och det tycker jag, ja. Uh. Vad tror vi? Vi var inte så bra på att lära oss av ebola. Det var mer såhär, ja, man glömde bort ebola efter ett år liksom. Ja, man glömde, mm, men, exakt. D, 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 det var en grej som hände i Afrika och, och, och vi fick det. För det var inte farligt. Och så. Ja, såhär ja. memes och ja. grejer, exakt. ja exakt. Ja, jag ja. tror tyvärr det blir lite så här att man har den här mentaliteten, ja men jag dog ju inte. Så att det är ingen fara. Ja. Alltså, tyvärr tror jag det är så. Mm. Uh, så frågan är, kommer vi någonsin lära oss? Uh, det vet man ju inte. Men, uh, men gud. Det är superspännande. Alltså, jag, om jag bara får säga vad jag tror. Alltså, jag tror tyvärr, jag vill säga att ja, hela världen kommer lära sig och vi alla kommer ta det på allvar. Tyvärr vet jag inte om det, om det kommer vara så. Jag tror dock att, som vi har varit inne på några gånger nu, att världen kommer att förändras. Mycket av eh, det som har varit lätt, eh, alltså det som har gjort att smittan smittar vidare. Mycket av det tror jag kommer att förhindras med tanke på att vi kanske inte kommer om tio år på samma sätt vara in i stan. Vi kanske inte kommer. Jag menar E-handeln till exempel går bara upp, bara upp, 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 upp. Det bara ökar varje månad och varje år. Det bara ökar, ökar, ökar. Ju mer, alltså det, det skapas bara fler och fler hemsidor. Ju mer, och mer, alltså ju mer tiden går desto mer saker kan du köpa på internet. Och folk får mer och mer liksom förtroende för att man kan köpa saker som är bra på internet. Jag menar för tio år sedan var det ju inte på tanke på att man skulle köpa grejer på internet. Det var ju då var man ju rädd för att bli lurad och sånt där. Men ja. nu, har ju, nu har ju verkligen det... På tio år har ju verkligen det svärt om liksom. Nu, nu köps det ju liksom kanske inte mer saker på internet men, men absolut mycket mer än vad det gjordes för tio år sedan. Så att frågan är liksom, kommer vi lära oss? Det tror jag inte. Men jag tror absolut att världen kommer vara den kommer vara förändrad så att det kommer bli svårare för smittan att smitta vidare. Att ja, jag menar. du menar vi kommer ha anpassat samhället så pass att det liksom automatiskt kommer bli lättare att ta hand om en liknande situation? Exakt, med tanke på att det kommer digitaliseras mer och vi kanske kommer om tio år ha liksom mer skolor Eh, hemma och vi kommer kanske ha fler jobb hemma. D redan där är ju liksom smittspridningen väldigt mycket mindre och, och väldigt mycket svårare att smitta vidare. Så att frågan är kommer vi lära oss? Som sagt, det vet jag inte, men jag tror absolut att samhället kommer vara mycket mer liksom. Det kommer vara svårare att smitta ner oss <laughs> om det är rätt, <laughs> om det är rätt eh, ord. Det tror jag i alla fall. Vad tror du, Niki? Mm. Eh, jo, så jag tänker att det finns väl lite så här två sidor av det kanske. Eh, yes. Så, för det första så, jag tänker att eh, folk kanske tänker, om ja, en sån här eh, pandemi är så ovanlig så att eh, chansen att det skulle hända någon inom en snar framtid är så liten, att man inte behöver förbereda sig för ännu en. Ja, ja precis. Eh, så det var lite av en risk, men jag tänker också att eh, just eftersom det här att eh, corona då har blivit så utbrett och så stort och påverkat så många länder så tror jag att eh, det finns förhoppningsvis eh, chans att folk tar det på mer allvar än eh, till exempel ebola som var mer eh, centraliserat i Afrika. Så ja, det, det är väldigt svårt att säga men Ja, för mig som inte är påläst om inte har massa data om tidigare sådana situationer eh, men jag skulle säga att jag tror det kommer, ha, jag tror vi, jag tror vi kommer hantera det bättre än tidigare pandemier men mm. jag tror ändå inte liksom, det kommer inte vara optimalt hanter, det kommer inte hanteras optimalt ändå nej ja, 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 jag, jag håller verkligen med dig jag tror jag verkligen likadant jag tror ty jag, tyvärr kan man se det på historien ganska många gånger att vi vi människor har en tendens att liksom aldrig lära oss av våra misstag. Det är väldigt många gånger som vi liksom går tillbaka till samma misstag år efter år efter år efter år, vilket är så sjukt. Jag, jag fattar liksom inte hur det ens hur det blir så, men vi gör väl vi människor har väldigt lätt för att göra samma misstag om och om och om igen. Jag, kan, jag har svårt kanske att få att lägga en, så bra exempel på vad. Liksom. Men det finns ju så många olika typer av grejer som krig och rasism och nazism och sånt som som liksom kommer tillbaka trots att vi liksom yeah. borde ha. Vi borde ha lärt oss efter ett, ett andra världskrig liksom att okej, okay, vi ska kanske tycka om varandra nu liksom. Men ändå så ser man de ser man de rörelser runt om i världen som ja, tyvärr växer idag liksom så här 100 år eller kanske inte riktigt 100 år, men nästan 100 år efter. Och, och vi, vi människor verkar tyvärr aldrig lära oss typ. Alltså utan vi, vi, vi hamnar i samma fack igen liksom. ja. Så att alltså, ja, man vill ju säga, ja, vi kommer lära oss, men frågan är om vi kommer verkligen göra det. Ja, vi har för tråkiga historielärare. <laughs> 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 ja, det, det kan faktiskt vara en grej alltså. Äh, äh, alltså. Undrar om det hade påverkat och, och om om de som styr idag, de som är N någon generation eller två över oss hade haft eh, väldigt inbitna och hypade historielärare som tog upp detta om, om spanska sjukan och vad som gjordes fel då. Och om det hade påverkat det. hur vi reagerar på den här pandemin. Mm, exakt. Eh. Men sen är det så intressant med tanke på det vi, vi snackar om. Eh, jag vet inte hur påläst du är om det, Carl, men jag har ju hört gällande så här utveckling framåt. att, att man, man tror att, att med, med tanke på hur tekniken och mobiler och appar och liksom de, de mäter hur mycket hur stor vår puls går och fram och tillbaka och hur mycket vi, skärmtid vi har och fram och tillbaka. Det, det ska bli så spännande för att jag har hört att Utvecklingen ser ut som så att om kanske 10-15 år så kommer liksom vi ha någon slags, kanske inte app, men vi kommer ha någon slags klocka eller telefon eller någonting som har full kontroll över hur vår kropp mår. Så att istället för att vi ska ha någon slags sjuk, sjukhus som vi går till eller vårdcentral som vi går till så kommer liksom tekniken i sig känna av att okej, okay, om inte du tar det här äpplet nu så kommer du om två månader få en förkylning. Alltså förstår du att den, den liksom oh, såhär, oh. den, by, den, den bygger upp öd för den kommer känna igenom hela kroppen och hela blod. Den känner av hur hela kroppen mår och därför kommer den liksom, den kommer förebygga sjukdomen innan den ens kommer, alltså tillverkas i kroppen eller innan den ens blir för att kroppen, eller den här tekniken känner av att okej, okay, nu måste du ta ett glas med vatten liksom annars, annars kan det bli att du, du om sex månader får jättehuvudvärk och feber Alltså förstår du? Det, det är jättekonstigt ja, ja. men, men jag, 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 jag har hört mycket om det där och lyssnat på mycket podcast om det där och jag, jag tror faktiskt det kommer vara eh, någonting som kommer påverka oss också som gör att vi inte heller blir kanske lika lätt smittade Men det kanske inte mm. var svaret på frågan nu men det var bara en intressant inflik som jag var tvungen att säga. Jo, ja, du, på tal om förberedelser så precis som man tänker mycket där att ja, vi ska vara beredda och man ska ha ett sätt att isolera sig på och ha konservburkar och andra förnödenheter. Mm. Men det finns ju också den här aspekten om sjukvården att eh, om vi eh, utvecklar den tillräckligt mycket så är det ju också ett sätt att förbereda sig på. Ja, mm. eh, ah, just det, just det. Eh, men det är också det här då. Eh, sjukvården har utvecklats i hundra år sedan man ska sjukan och vi har ändå hamnat i den här stora pandemin liksom Ja, exakt Så Det är ju då skräcken att Vad händer om viruset utvecklas Snabbare än vad vi gör? Exakt, exakt Oh, den är riktigt bra Den är riktigt bra Och, och, och precis som du säger där Tänk om man, tänk, säg nu att vi har den här tekniken som förbereder oss för sjukdomar Tänk om det kommer, alltså kommer det skapas något annat då Som gör att vi ändå blir sjuka Alltså så här... Kommer det finnas något annat än virus? Eller liksom, kommer mm. vi bli sjuka på ett annat sätt då? Eller liksom, det, så kanske det blir liksom. Så, som inte den tekniken täcker. Alltså den täcker bara vanliga förkylningar. Va, det virus som vi har nu. Men det kanske blir så ja, att det skapas ett nytt virus eller något helt... Mikroorganism. Ja men exakt, exakt. Så, som inte den tekniken känner av liksom. Ja det är, det är så intressant. Och, och ju, ju skickligare vi blir på att förstå mikrobiologi för att eh, bota sjukdomar så kommer också det var vara lättare för terrororganisationer att, att skapa mikrobiologi <laughs> eh, som, som smittar. Jag ska skrattar ja om, men det är så, så sant. sant. Eh, det är så hemskt, men så sant. Det yeah. finns ju lite konspirationsteorier och så om, om att corona eh, skapades i ett labb och släpptes ut för, eh, av, av någon eh, på något sätt. Ja, ah, ty tyvärr tyvär jag, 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 jag tycker sånt där är så sjukt intressant. Någonstans känns det ändå som att det skulle kunna finnas någon, någon liten sanning i det. Men man vet ju aldrig. Nej, nej men exakt. Det eh. finns ju ingenting man kan bevisa liksom. Men ja. Det, det är ganska mm. sjukt det där. Om det skulle vara sant, då är det sjukt. Ja. Det får, det får nästan också bli ett ämne. Konspirationsteorier. Eller det, det hade du ja, där med kanske? Det, det, det har vi! just, oh, det, det. just det. Då <laughs> måste jag vara inbjuden. <laughs> ja, ja, Då måste jag vara inbjuden för det där älskar jag. Konspirationsteorier, <laughs> det, är, det är nästan favoritämnet. Jag älskar ju sånt där. Även fast det kanske inte heller är så jättepålast på det så tycker jag det är så spännande. Ja, det kan bli spännande. Ja. ja. Uh, och, och, ja. Det känns som Då... det har blivit ganska bra på poddavsnitt. Ah, vi... Uh, Tycker vi alla tre ja. har låtit väldigt smarta faktiskt. Alltså <laughs> ah, vilken grej, då har vi lyckats lura en hel jävla publik. Ja <laughs> ah, men det är fantastiskt. Och, och har vi har lyssnarna lyssnat hit, alltså ända hit, det är ju fantastiskt. Kära då det, det är vi är ju väldigt smarta ju... Och, och trevliga och bra. Mm. Nu kan vi bara lägga in att vi är experter och så <laughs> <laughs> ja, tar vi in det i början och så... <laughs> Exakt, exakt. Vi klipper bort det här nu så, så exakt så lägger vi in det. Josef, äh, vetenskapsexpert. Uh, Nicke, expert på molekyler. Läck. Karl, <gall> ingenting. Nej, jag skojar. Jag Göteborgare. En god göteborgare. En god göteborgare. Karl Månsson, en god göteborgare. Men okej. Vad... Kul att ha gjort detta! Ja, men och, och, ja, ja, det tack så mycket att ni har intressant. varit med! Men alltså, tack för att vi fick komma, eller att säga. Jo, verkligen. Så trevligt. roligt. Så kul! Det är inte ofta man har bara långa diskussioner. Nej, verkligen inte. Det är ju inte det. Det blir äh... lite såhär terapi också, typ. <laughs> <laughs> ja. ja. Så får vi se vad, vad det blir av detta. Förhoppningsvis ja. det blir det väl i alla fall en kort säsong av, av podden. Men, ja, men, det kul. men det får vi se. Ja, men det är superkul. Nu, mm. nu ser jag inte fram emot redigeringsarbetet. <laughs> men, Nej. Jag Nej. det är alla. <laughs> det, det, det och, liksom halv, ja. Halva jobbet är podden och spela in och halva jobbet är liksom att ja. klippa och klistra. Liksom. <laughs> yeah. ja, men men Superkul att vi fick komma Karl till din podd. Mm, Superroligt verkligen. Superkul. <laughs> Supertack. Ja, ni ska tillbaka. Den saken är klar. Ja, men det är underbart. <laughs> och, och det hoppas jag att ni som har orkat kolla ända hit också ska. Så ses vi då helt enkelt. Puss och Super. kram! Ja men underbart. Ha det bra! Ja, hej!